Martin Stenmark och Hanna Hedlund har gift sig i hemlighet. Paret gifte sig under tisdagen och firar sedan kärleken tillsammans med vänner och familj. Och bröllopsfesten, ja den, blev stjärnspäckad. Charlotte Perrelli stod på scen och framförde sång. Och andra gäster som ville hylla parets kärlekshistoria var bland annat Andreas Jonsson, Lena Philipsson och Lina Hedlund.